Ursäkta, vad gör du med tvättmaskinen egentligen? Hej, jag tvättar bara mina arbetskläder. Men det där är ju mitt tvättmedel som står ovanpå maskinen. Jaha, oj, jag trodde det tillhörde huset. Nej, det är mitt privata tvättmedel. Det var hemskt tråkigt, det visste jag verkligen inte. Det är ett väldigt dyrt ekologiskt tvättmedel från en specialbutik. Jag tog bara 2 skopor av det. Men förpackningen var nästan ny och nu fattas det massor. Det kanske är någon annan som också har använt det. Jag såg dig precis göra det. Jag hade verkligen ingen tanke på att stjäla. Man måste fråga först om man ser något man inte känner igen. Du har helt rätt, jag var slarvig. Det här tvättmedlet är särskilt bra för min allergi. Det förstår jag såklart. Jag måste alltid beställa det på nätet. Kan jag ge dig pengar för det jag använde? Det handlar inte bara om pengarna, utan om principen. Jag är nyinflyttad och kan inte reglerna än. Vanligtvis har alla sin egen korg på hyllan. Min korg står fortfarande kvar uppe i lägenheten. Då är det bäst att du hämtar ner den på en gång. Det ska jag göra direkt. Och snälla, använd inte mitt pulver mer. Lovat, jag köper eget tvättmedel i eftermiddag. Vilket tänker du köpa då? Jag köper nog bara det billigaste i mataffären. Se upp bara, vissa luktar väldigt starkt. Tack för tipset. Jag vill inte att hela tvättstugan ska lukta så. Jag ska tänka på det. Här är en rest kvar i förpackningen. Behåll den du. Jag har ställt till med nog med besvär redan. Äsch, vi glömmer det för den här gången. Det var väldigt snällt av dig. Vad heter du förresten? Jag är fru Meijer. Jag heter Thomas. Jag bor på 3:e våningen. Trevligt att träffas, Thomas. Detsamma. Och förlåt än en gång för pulvret. Ingen fara. Lycka till med tvätten. Tack. Ha en fortsatt fin dag. Tack, detsamma. Hej då. Hej då. Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. Hej Oksana. Kul att du kunde komma. Hej Lukas, det är roligt att vara här. Vad ska vi laga för gott idag? Som utlovat ska vi göra ukrainska vareniki idag. Det låter toppen. Jag har aldrig lagat sånt själv förut. Det är inte svårt, men det tar en liten stund. Vad behöver vi till degen? Vi behöver mjöl, vatten, 1 ägg och en nypa salt. Jag har 1 kilo mjöl här. Räcker det? Ja, det räcker mer än väl. Och vad ska vi ha i fyllningen? Vi gör 2 sorter idag, potatis och körsbär. Potatis känner jag till, men körsbär i deg är nytt för mig. Det smakar fantastiskt med lite socker på. Okej, jag är riktigt nyfiken. Först måste du koka potatisen och stampa den till mos. Jag skalar dem direkt. Jag fixar degen under tiden. Degen ska vara väldigt tunn, eller hur? Precis. Vi kavlar ut den och stansar ut cirklar. Kan jag använda ett glas till det? Ja, ett vanligt dricksglas har perfekt storlek. Kolla här, är potatisen tillräckligt mjuk nu? Ja, perfekt. Nu blandar vi den med stekt lök. Löken doftar verkligen gott. Nu lägger vi 1 sked fyllning i mitten av varje cirkel. Och sen viker vi bara ihop degen. Ja, och så måste du trycka till kanten ordentligt med fingrarna. Oj, min första varenik ser lite rolig ut. Ingen fara, övning ger färdighet. Hur länge ska de koka i vattnet? Bara några minuter, tills de flyter upp till ytan. Det går ju fort. Ja, men vi måste ta upp dem försiktigt. Äter vi dem med grädde? Vi äter dem med smetana eller gräddfil. Jag har stekt lite fläsk också. Det passar perfekt till potatisvarianten. Jag dukar bordet så länge. Super. Första portionen är snart klar. Det doftar som på en fin restaurang. I Ukraina äter vi ofta det här med hela familjen. Det är en fin tradition. Så, provsmaka en nu. Men var försiktig, den är varm. Wow, det smakar verkligen utsökt. Vad roligt att du gillar det, Lukas. Tack för att du lärde mig det här. Det var så lite så. Smaklig måltid. Välkommen till Kiev. Har du sovit gott? Ja tack, jag är redo för en stadstur. Idag tar vi metron in till centrum. Oh ja, jag har hört att metron här är något alldeles extra. Det stämmer. Vi går av vid stationen Arsenalna nu. Varför tar rulltrappan så extremt lång tid? Det är inte så konstigt. Det här är världens djupaste tunnelbanastation.
Verkligen. Hur djup är den egentligen? Den ligger ungefär 105 meter under jorden. Helt otroligt. Man står ju nästan 5 minuter i rulltrappan. Ja, man måste åka 2 olika rulltrappor efter varandra här. Varför byggde man stationen så djupt ner? Det beror på geografin och floden Dnipro. Det är tekniskt sett väldigt imponerande. Många passar på att läsa i rulltrappan. Det såg jag precis. En man läser till och med i tidningen. Stationen öppnades redan 1960. Den är väldigt vacker också, med all den gamla marmorn. Ja, arkitekturen i Kivus metro är världsberömd. Finns det fler djupanstationer här? Ja, många stationer på den här linjen ligger väldigt djupt. Är det svalt här nere på sommaren? Ja, under jorden är temperaturen alltid behaglig. Det är ju perfekt när det är så hett utomhus. Nu är vi nästan uppe vid ytan. Äntligen ser jag dagsljus igen. Titta bakåt. Man kan inte ens se slutet på rulltrappan. Det är lite läskigt, men samtidigt häftigt. Här uppe finns det många fina parker och monument. Går vi till fots härifrån nu? Ja, vi promenerar mot Mariinski-parken. Hur många människor åker med metron varje dag? Före kriget var det över 1 miljon människor dagligen. Det är en enorm siffra. Metron är det viktigaste transportmedlet i Kiev. Jag tycker det är fantastiskt vad rent det är här. Ja, det läggs stor vikt vid att hålla det snyggt. Kan jag betala med kort här? Ja, det går bra att använda mobilen eller kreditkortet direkt. Det är mycket smidigare än i många andra städer. Kom, Nu går vi ut. jag är spänd på att se vad som väntar där uppe. Utsikten över floden härifrån är helt fantastisk. Jag ser fram emot det. Tack för turen. Hallå? Åh nej, vad händer? Jag tror att hissen har stannat. Det får inte vara sant. Vi har fastnat. Ta det lugnt. Det händer ibland i gamla hus. Har du tryckt på larmknappen än? Ja, jag tryckte precis. Hörde signalen. Ja, men det är ingen som svarar. Vi måste vänta ett ögonblick. Tekniken tar lite tid. Jag känner mig lite orolig. Det är så trångt här. Ta ett djupt andetag. Jag heter Elena. Och du? Jag heter Mark. Trevligt att träffas, Elena. Detsamma, Mark. Är du på besök här i kontorshuset? Nej, jag jobbar på 4:e våningen. Jag är grafiker. Jaha, spännande. Jag är här för en anställningsintervju. Oj, det var ingen vidare start på en intervju. Sant. Hoppas de väntar på mig. Jag kan försöka ringa med min mobil. Har du täckning? Min mobil har ingen signal alls här. Vänta. Nej, tyvärr inte jag heller. Metallen blockerar allt. Då får vi väl helt enkelt prata med varandra tills hjälpen kommer. Berätta något då. Vad gör du helst på fritiden? Jag gillar att promenera i Prater. Och jag älskar Wiens gamla kaféer. Vad trevligt. Jag föredrar sport. Jag är ofta ute och joggar. Jogging är bra mot stress. Det skulle vi behöva just nu. Ja, precis. Titta, ljuset blinkar. Var inte rädd. Nödbelysningen fungerar alltid. Vet du hur lång tid en sån här reparation brukar ta? Oftast är teknikerna här inom 20 minuter. Det är en lång tid på 2 kvadratmeter. Tänk på något fint. På nästa semester kanske. Jag vill åka till Italien i sommar. Till havet. Italien är underbart. Maten där är så god. Ja, pizza och pasta. Nu blev jag hungrig. Jag har ett äpple i väskan. Vill du ha en bit? Nej, tack. Ät du upp det själv. Hör du? Det är någon som pratar i högtalaren. Hallå? Hör ni oss? Vi sitter fast i hissen. En röst säger att de skickar någon på en gång. Tack gode Gud. Det var goda nyheter. Ser du? Allt kommer bli bra. Vi är snart ute igen. När dörren öppnas ska jag börja med att dricka en stor kopp kaffe. Och jag går till mitt möte. Kanske med en bra historia att berätta. Ja, du kan ju säga att du satt fången i en hiss. Det är en riktigt bra ursäkt för att komma för sent. Nu rör den på sig. Hissen åker igen. Äntligen. Där är ljuset från korridoren. Ha en bra dag nu, Elena. Lycka till på intervjun. Tack, Mark. Ha en lugn arbetsdag du med. Hej, ursäkta, kan du hjälpa mig lite snabbt? Ja, absolut. Vad är problemet? Jag har hyrt den här elbilen, men jag fattar inte hur laddstationen funkar. Ingen fara. Det kan vara lite krångligt här i Norge i början.
Jag har redan satt i kabeln, men ingenting händer. Har du rätt app i din telefon? Jag har en app, men den visar bara ett felmeddelande. Får jag se? Det där är fel app för just den här leverantören. Typiskt. Vilken behöver jag då? Du måste skanna koden som sitter här uppe på stolpen. Här är en QR-kod. Ska jag ta den? Precis. Skanna koden med din kamera. Okej, vänta lite. Nu öppnas en webbsida. Där måste du registrera ditt kreditkort. Måste jag göra det varje gång? Bara första gången. Sen sköts det automatiskt. Okej, jag skriver in mina uppgifter snabbt. Ta god tid på dig. Tekniken är lite seg ibland. Så, klart. Vad händer nu? Nu väljer du numret på laddstationen. Det är nummer 4. Jag trycker på start. Nu lyser bilen blått. Perfekt. Blått betyder att strömmen flödar nu. Hur länge måste bilen stå här? Hur mycket batteri har du kvar nu? Den är nästan tom, bara 10% kvar. Då tar det ungefär 40 minuter att nå 80%. Det är ganska länge. Vad kan man göra här under tiden? Det finns ett litet café där borta runt hörnet. Har de wifi där? Jag behöver jobba lite. Ja, deras wifi är jättesnabbt. Många sitter där och jobbar. Det var en bra idé. Vill du kanske ha en kopp kaffe? Det var väldigt snällt, men jag står och väntar på min fru. Jaha, jag förstår. Tack så jättemycket för hjälpen. Det var så lite så. Håll ett öga på appen då och då. Kan jag se där hur många procent som laddats? Ja, appen visar förloppet i realtid. Och vad gör jag när det är färdigt? Tryck bara på stopp i appen och dra ur kabeln. Ska jag bara låta kabeln ligga här då? Nej, snälla, häng tillbaka den snyggt i hållaren igen. Fattar. Elbilar är verkligen annorlunda jämfört med bensinbilar. Ja, men det är mycket tystare och bättre för naturen. Det stämmer. Det är väldigt skönt att köra i stan. Där kommer min fru. Jag måste gå nu. Tack igen. Du räddade verkligen min dag. Ha det så kul i Oslo och kör försiktigt. Tack. Hej då. Julia, kan du hjälpa mig lite? Jag fixar inte det här själv. Självklart, Stefan. Vad är där för en gigantisk grej? Det är min nya madrass. Den kom idag. Den är ju enorm. Varför har du köpt en så stor madrass? Jag ville äntligen kunna sova riktigt ordentligt. Men vi måste ju få upp den till 3:e våningen nu. Ja, det är därför vi behöver använda hissen. Men Stefan, titta på hissen. Den är ju alldeles för smal. Om vi ställer den på högkant så går det säkert. Vi kan väl prova. Tar du i på andra sidan? Okej, jag drar och du trycker på där bakifrån. 1, 2, 3 och kör. Vänta lite, den har fastnat i dörröppningen. Vi måste böja den lite grann. Akta mina fingrar, den är tung. Förlåt, tryck den mer åt vänster. Nej, till vänster finns det ingen plats kvar. Testa åt höger. Nu är hälften inne, men dörren går inte att stänga. Madrassen är för lång. Vi måste vika den på mitten. Kan man ens vika en madrass? Går den inte sönder då? Det är en skummadrass. Den tål det. Okej, jag trycker emot med hela min kroppsvikt. Nu, snabbt! Tryck på knappen för 3:e våningen. Jag når inte panelen. Madrassen är i vägen. Vänta, jag ska försöka nå med foten. Fick du fatt i knappen? Ja, hissen rör sig. Men vi har ingen plats att andas på längre. Det här är ju helt sjukt kul. Vi står här som packade sillar. Jag hoppas bara att hissen inte stannar. Det skulle bli trångt. Säg inte så. Vi är framme snart. Där är 3:e våningen. Dörren öppnas. Och hur i hela friden får vi ut eländet nu? Den kommer nog flyga ut som en fjäder. Se upp! Om den sprätter till så välter den oss. Jag håller i den. Gå ut du först. Okej, jag är ute. Släpp nu. Jösses! Den hoppade rakt ut i korridoren. Den träffade nästan taklampan. Det var bra träning det här. Nu ska vi bara få in den i rummet. Rummet är precis här framme. Det fixar vi utan problem. Tack Julia. Utan dig hade jag legat kvar under madrassen nu. Ingen fara. Men ikväll får du bjuda mig på middag. Det gör jag mer än gärna. Vi går till italienaren. Taget. Men först lägger vi eländet på sängen. Precis. På 3. 1, 2, 3. Äntligen ligger den där. Den ser faktiskt riktigt skön ut. Ja, jag ser verkligen fram emot i natt. Hoppas bara att du inte somnar direkt vid matbordet. Ingen fara. Hungern är större än tröttheten just nu. Säg mig, är det inte extremt varmt här inne på kontoret? Nej, jag tycker faktiskt att temperaturen är ganska behaglig. Jag har suttit och svettats i 1 timme nu när jag jobbat. Det kanske beror på din tjocka tröja.
Nej, jag tror att värmen är alldeles för högt inställd. Men jag fryser nästan om fötterna. Jag skulle vilja öppna fönstret i 10 minuter. Snälla gör inte det, då blir jag genomförkyld direkt. Men vi behöver verkligen lite frisk luft för att kunna tänka. Kan du inte bara ta av dig kavajen? Det har jag redan gjort, men det hjälper inte. Om du öppnar fönstret blir det ett hemskt drag. Vad sägs om att sätta på luftkonditioneringen på låg effekt? Jag får alltid ont i halsen av luftkonditionering. Vi måste hitta en lösning som funkar för oss båda. Vi kanske kan låta dörren ut mot korridoren stå öppen. Det räcker tyvärr inte för att få in tillräckligt med luft. Kolla här, termometern visar bara 22 grader. Det är helt enkelt för mycket för mig när jag sitter still. På mitt förra kontor var det alltid 24 grader. Det låter som öknen i mina öron. Och för mig känns det här som ett kylskåp. Jag öppnar fönstret bara en pytteliten glipa nu. Okej då, men då tar jag på mig min stora kofta. Tack för att du är förstående. Det var snällt. Imorgon tar jag med mig en varm filt hemifrån. Det är en bra idé nu på vintern. Då kan du öppna fönstret korta stunder lite oftare. Kanon. Då kan vi båda jobba på bra. Luften känns faktiskt redan mycket bättre. Ja, jag känner mig genast mycket piggare. Men efter 5 minuter stänger vi igen, okej? Taget. Det är en rättvis plan. Jag går till köket en snabbis och hämtar lite te. Kan du ta med ett glas kallt vatten till mig? Absolut. Det passar ju bra till din inre hetta. Tack så mycket. Du är den bästa kollegan man kan ha. Kolla här! Den här nya butiken mitt i stan ser ju jättefin ut. Vad är det de säljer där egentligen? Det är en specialbutik för japanskt godis. Det låter spännande, men också lite främmande. Kom igen, vi går in och provar något nytt. Gärna, jag är ändå sugen på något sött just nu. God dag, vad är det där för en grön kula? Det ser ut som glass, men formen är annorlunda. Det är mochi med grön te, alltså matcha. Grön te i godis låter ju väldigt nyttigt. Jag skulle vilja smaka en sån där. Jag tar hellre den där röda rullen där borta. Vet du vad det är i den röda rullen? Det står här att det är en pasta gjord på söta bönor. Bönor till efterrätt. Det var verkligen ovanligt. I Japan äter man det jätteofta och gärna. Okej, nu provsmakar jag min mochi. Och hur smakar det? Den är väldigt mjuk och smakar lite gräs. Gräs, är det positivt eller negativt menat? Det är faktiskt väldigt uppfriskande och inte alls för sött. Nu provar jag min bönpasta. Du ser väldigt överraskad ut. Konsistensen är helt annorlunda än vår choklad. Men tycker du att det är gott? Ja, det är jättesött och faktiskt riktigt läckert. Vill du smaka en bit av min matcha mochi? Nej tack. Grönt godis känns lite förmodigt för mig. Kolla, de har till och med glass med smakad ingefära. Ingefära är väl starkt, eller hur? Ja, det blir en blandning av sött och starkt. Japanerna har verkligen kreativa idéer när det gäller mat. Jag tycker det är kul att få smaka på andra kulturer. Ska vi köpa med oss en ask till våra kompisar? Det är en superbra idé till festen ikväll. Vi plockar ihop en blandad ask med lite av varje. Då får alla testa på något lite galet. Hoppas de gillar bönpastan lika mycket som jag gjorde. Vi berättar inte vad det är förrän de har ätit. Åh nej! Jag har ett gigantiskt problem. Vad har hänt? Du är ju alldeles blek. Jag har glömt bort koden till hotellets kassaskåp. Du skämtar. Våra pass ligger ju där inne. Jag vet! Och vårt flyg går om 3 timmar. Tänk efter ordentligt nu. Vilka siffror valde du? Jag trodde att jag tog mitt födelsedatum. Men prova det då. Det är ju bara 6 siffror. Jag har redan försökt 3 gånger, men det funkar inte. Du kanske tog hundens födelsedatum istället. Vänta, det var den 10 maj 2022. Slå in 100522. Nej, kassaskåpet lyser fortfarande rött. Kanske du kombinerade vårt gatunummer med postnumret? Nej, det hade blivit alldeles för långt för det här skåpet. Vad sägs om din allra första mobilkod då? Den kommer jag väl inte ihåg idag. Ta det lugnt nu. Vi måste tänka logiskt. Det kanske är datumet för vår bröllopsdag. Det vore 12 augusti, alltså 1208. Men skåpet kräver en kombination på 6 siffror. Lägg till årtalet på slutet då. Jag testar det snabbt. Ja, gick det?
Nej, fortfarande fel meddelande. Jag blir galen! Vi blir nog tvungna att ringa på hotellchefen. Det är så pinsamt. De kommer tro att jag är helt dum i huvudet. Det hände säkert massor av gäster här på semestern. Vänta nu, jag fick en idé. Varför idé då? Igår pratade vi ju om din mormors adress. Varför skulle du använda hennes husnummer som kod? För att jag har så lätt att komma ihåg nummer 4711. Prova, snabbt. Det klickade till. Det är öppet. Tack gode Gud. Vi har våra pass igen. Det där satt verkligen långt inne. Nästa gång skriver jag upp koden i min mobil. Ja, eller så struntar vi helt i att använda kassaskåpet. Jo, det är säkrast så. Men du får inte välja koden. Okej, nästa gång är det du som är siffransvarig. Hej allihopa! Välkomna till min kanal! Idag är jag i Paris. Varför skriker du så högt i din telefon för? Jag spelar in en video till mina följare. Folk tittar på oss som om vi vore helt konstiga. Det struntar jag i. Jag vill bli en känd vloggare. Men du står ju mitt på bron och är i vägen för alla. Bakgrundsmusiken från gatumusikanterna är ju helt perfekt. Kan du inte göra det där sen på hotellrummet istället? Nej, en vloggare behöver äkta känslor och riktiga miljöer. Jag tycker ärligt talat att det är lite pinsamt. Var inte så blyg nu. Kom in i bilden en kortis. Nej, absolut inte. Jag vill inte vara med på internet. Bara ett snabbt hej till mina tittare. Snälla. Jag ser inte bra ut på video idag. Du ser kanonbra ut. Kameran älskar ditt ansikte. Jag håller hellre i kameran. Då är jag i säkerhet. Okej, men håll den helt stilla i den här höjden då. Blir det här bra? Jag ser bara ditt huvud. Ja, perfekt. Nu ska jag berätta lite om Eiffeltornet. Se upp, det kommer en man på cykel bakom dig. Oj, han höll på att köra på mig. Ser du, det är farligt här ute på gatan. Det gör ju bara videon ännu mer spännande för alla. Hur många är det egentligen som kollar på det här? Igår hade mina videor över 2000 klick. Det är ju faktiskt ganska mycket folk. Ja, och de vill veta vad vi äter här i Paris. Då får vi väl gå till en restaurang nu då? Precis, och då måste du filma min mat ovanifrån. Måste jag verkligen göra det innan vi får börja äta? Ja, först jobba för vloggen, sen njuta. Jag tror inte att jag är någon vidare bra kameraman. Du är jätteduktig. Vi är ett grymt team. Okej då, så länge jag slipper prata så hjälper jag dig. Tack älskling, nästa video kommer bli en dundersuccé. Men låt oss gå vidare nu då. Vänta, jag måste bara ta en selfie till Instagram först. Vi kommer nog aldrig fram till det där museet idag.